Jesu sista vecka är en vecka i höjt röstläge och snabba scenbyten. Från palmsöndagens jubel, över långfredagens dödsångest och så till påskdagens män. Känslomässiga svängningar hos folkmassan och lärjungarna som vi ju har firat så många gånger, som vi känner så väl, vet precis vad det står för. Det är tråkigt det. Tråkigt att vi redan på förhand vet det mesta om det vi ska vara med om, för då riskerar vi att förminska det. Göra allt sammans till tablåer i en välkänd teaterföreställning. De som var med då såg det inte så. De förstod ärligt talat ingenting. De ville kanske inte ens minnas vad de varit med om. För i deras ögon var det där nederlagets dagar. Det totala misslyckandets dagar. Något de aldrig någonsin ville vara med om igen. Dagar då fästningen så att säga visade sig vara ett korthus. En falsk illusion. Tills de långt senare blickade tillbaka på det där och såg något annat. Ett annat mönster, en annan berättelse. När de såg seger. Den eftertanken, den återblicken mår också ditt och mitt böneliv bra av. Förmågan att se tillbaka på vad vi har varit med om i ljuset av Jesu uppståndelse. Martin Lönnebos frälsarkrans påminner så fint om det där. När uppståndelsepärlan liksom får sluta hela bönesekvensen som en uppmuntran till oss att blicka tillbaka på alla de andra pärlorna, alla de andra livsfrågorna med Kristi uppståndelse i minnet. Det hopp det väcker är inget naivt och lättviktigt hopp. Det är hopp för hela livet. Hopp med rötter i hela Jesu sista vecka. I förtröstansfull förväntan.